Hej, det här är Miriam från Skits och Kukis bokblogg. Jag har inte spelat in en video på jättelänge så det känns lite läskigt, men det ska gå bra. Passa på när jag är ensam hemma för din skull. Jag har de senaste, typ, vad kan det vara, 2 månaderna köpt och fått hem jättemycket seriealbum, så jag tänkte visa dem. Vi kan börja med lite recensionsex som jag har fått. Och då fick jag från Kolik förlag, Amalthea del 2. Och jag har längtat efter den boken jättemycket, så jag blev jätteglad att jag fick den. Och sen blev det missförstånd. Jag hade egentligen velat ha också Love Hurts del 2. Men istället fick jag volym 1 och volym 2 av Amalthea. Så att nu har jag dubbla kopior av ettan. Men eftersom att jag sen även i bokcirkeln råkade få en till kopia av Amalthea volym 2, så tänkte jag ha en tävling med dem sen. Men det kommer jag till senare. Yes, så det var det. Kan tipsa verkligen om den här serien. Svinbra. Alla könsrollerna och allting är ombytta i en värld av prinsar och prinsessor. Och då är det alltså prinsessorna som räddar prinsarna från drakar och sånt. Det är jättebra, jättekul. Sen fick jag 2 stycken seriealbum från Nattförlag. Och det ena är en kokbok i seriealbumsform som heter då Serienördens kokbok. Den har jag läst och recension på den kommer ganska snart. Sen av dem fick jag även en novellsamling av serier. Och alla serierna står utspelar sig i Norrland. En recension på den kommer snart också. Den är också utläst. Sist men inte minst av recensionsexen så har jag då fått en jättefint album som heter då Sagorna från Kobrans tid. Det älskade, så det är del 1 av 2. Och det är samma tecknare och författare som skrev, vad heter den nu? Den glädjelösa ön eller sånt. Jag älskade det albumet i alla fall, men jag har fått lärmsläpp vad det hette. Jag kan länka till den sen. Och han är så grymt duktig. Jag måste hitta en bra bild på hur extremt snyggt han tecknar. Jättefint, tack så mycket för den. Ja, det var då från ordbilder, från förlaget ordbilder då, alltså, om jag inte sa det. Yes, och sen har vi ett seriealbum jag precis fick hem, samtidigt som jag köpte min bok Cirkelbok, så passade jag på att beställa en till grej, så jag fick gratis frakt från Adlibris. Och det jag beställde då var The Infernal Devices Clockwork Prince, alltså del 2 i manga versionen av The Infernal Devices då. Och så här ser den ut inuti. Håller på att läsa ettan och snart klar med den, så då blir det bra att jag kan läsa 2. Sen har vi en rejäl hög med album som jag beställde från The Book Depository. Och det är alla dessa. Jag älskar seriealbum som du märker. Först och mest efterlängtad beställde jag Lock and Key volym 6. Och det är sista volymen i den serien som ingen som har läst min blogg kan ha missat att jag älskar. Det är en underbart bra serie. Jag tänker inte visa bilder i den så att jag råkar avslöja någonting för er som läser den. Men supersnygga bilder, blodigt, spännande och riktigt, riktigt, riktigt bra. Jag älskar den här serien verkligen. Super, super bra. Sen har vi del 3, en annan serie som jag tycker är väldigt bra. Och det heter Morning Glory. Så jag har inte skrivit någonting om den på bloggen än. Men ett inlägg om de 3 första då, volymerna som jag har läst, kommer jag nog göra ganska snart. Jag ska se om jag kan hitta de andra i bokhyllan här. Det är då dessa 3 som handlar om någon sorts super creepy internat typ. Där det händer en massa skumma saker och massa mord och grejer. Och första albumet satt jag mest bara och fattade ingenting vad det handlade om. För det var så konstigt, det hände så mycket konstiga saker och man fattade ingenting. Men nu i 3rd albumet har det blivit mycket bättre. Och det känns som typ lost i seriealbumsform. För att det är så mycket cliffhanger, så mycket parallella historier och annat konstigt. Men trevligt är det i alla fall. Och man kan som sagt inte sluta läsa då när det är så mycket nice, spännande saker som händer. Här har vi lite fina bilder, hur fint det är i färg. Yes, det var dem. Ska vi se vad vi har mer. Sen har vi ett album som heter
The Last Man eller i The Last Man. Och den serien har jag hört ska vara jättebra. Har inte läst så mycket om den mer än att bara jag vet att många har tipsat om den här serien och sett jättebra. Så det här är då en samlingsvolym av volym 1 och 2. Med ett litet nytryck som jag tyckte var väldigt snyggt och stiligt omslag. Också i färg, mer känns lite mer gammaldags stil på tecknandet, lite mer 80-90-talsserie. Jag tror att den kan vara därifrån också, jag är inte 100. Men det som är intressant då är att det är samma författare som, eller författare eller tecknare, nu blir jag osäker. I vilket fall som har då skrivit min andra favoritserie, Saga, som jag återkommer att berätta mer om sen. Och Saga har ju varit väldigt populärt nu bland många bloggar på senaste tiden. Och eftersom att Saga är så bra och man läser ut dem för fort, så tänkte jag att då skulle det vara nice och fortsätta med någon serie som kanske också är bra, eftersom det då är av samma författare. Det var den. Och sen har vi då, som jag visade lite, del 4 i Saga då. Jag har ju förstås de tre andra i serien, och det här är en av mina absoluta favoritserier. Jag tycker nog Lock and Key är aningens bättre, men Saga är verkligen super, super toppen. Så att, vill ni börja med att läsa seriealbum så tipsar jag verkligen om det här. Det är spännande, det är intressanta karaktärer, de är inte svartvita utan de är liksom... Vissa är elaka, vissa är goda, men det är aldrig riktigt klart om man tycker att de är elaka eller goda. För att det är för mycket, mycket bakgrundshistorier och intressant bakgrundsvärld, intressant hur bra som helst och hur mycket som helst som är bra. Och så tycker jag de är väldigt snygga också. Jag kan visa lite då från ettan så att jag inte spoilar någonting. Till exempel här har vi en av min favoritkaraktär som jag råkade slå upp. Ja, väldigt, väldigt mycket coola, snygga bilder och spännande karaktärer då med andra ord. Och det jag hade då köpt var alltså del 4. Stör mig jättemycket på att, att alla de här har fina färger och helbilder. Och den här helt plötsligt har en halv bild och svart kant. Skittråkigt, varför tog de inte hela den där bilden på hela? Det förstår jag inte. Så att nu, alltså det var inte alls lika fint som de här tre ihop. Så kommer en svart tråkig. Ja, men jag hoppas att den är väldigt bra i alla fall. Jag älskar ju serien. Jag har inte läst 4 än. Konstigt nog, jag vet inte, det har inte blivit av. Jag har helt enkelt för mycket att läsa. Sist men inte minst har vi då två stycken till ifrån samma The Book Depository beställning. Och då har vi ett album som heter Grim Fairy Tales. Och det är en massa då twister på massa kända sagor och sånt i någon sorts lite små creepy variant. Och den verkade väldigt snygg och jag gillar sagor och sånt, så jag tänkte det kan man ju testa. Och det var då del 1 och jag tror att det finns typ hur många som helst i den här serien, så att jag hoppas att jag gillar den. Och sen har vi en lite annorlunda album som heter Sex Criminals. Jag vet inte helt vad den handlar om, jag tyckte bara det lät väldigt annorlunda och kul. Jag tror att det handlar om typ folk som kan mörda folk genom att ha sex med dem. Som sagt, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Jag läste på den innan jag köpte den, men nu har jag glömt bort vad den handlar om. Men väldigt coola, fina bilder och ja, tyckte som sagt att det lät som ett väldigt roligt, annorlunda tema. Så att, den har jag inte läst än, men ser fram emot att läsa. Ja, det var allt för mina nya seriealbum. Men sen har jag även två stycken nya böcker att visa också. Och först har vi då en bok jag köpte på SF Bokhandeln när jag var där senast. För att man kan inte gå in dit utan att komma ut med någonting. Och då köpte jag Bane Chronicles i den här fina utgåvan som matchar utseendemässigt och materialmässigt med mina andra böcker från Mortal Instruments då, men det matchar inte alls hudmässigt. Men det har jag ju snackat om förut, att det blir helt, om ni kollar här, helt kaos för att alla är bara huller och buller i olika storlekar. Men i alla fall, fin och spännande, många noveller då om Bane. Ser jättemycket om att se jättemycket fram emot att läsa den, men måste vänta lite tills jag läst de böckerna jag ska läst innan då, så det är rätt ordning. Men som sagt, ser fram emot den. Och sen har vi ett till recensionsex och också någonting väldigt efterlängtat. Och det är då Systras öde som jag läst ut i förrgår. Jättebra, jag älskar den serien. Del 1
har vi här. Del 2 är i Stockholm. Men en underbart bra serie. Jag tipsar verkligen om den. Och har du verkligen längtat efter den här. För att 2 slutar så otroligt spännande. Ja. Det var nog allt. Jag körde på ganska snabbt. Så att jag hoppas att ni orkade titta.